Hej, Carl Ljung heter jag. Årets kock 99. Förra århundradet, det är ett tag sedan nu. Jag har gjort en liten lista på saker för att hjälpa er hur ni ska komma in på er favoritrestaurang och få anställning där. Och lite grann vad som förväntas av er där. Välj en restaurang, arbetsplats eller person som du verkligen är intresserad av och känner att här kan jag lära mig mycket. Försök att läsa på om arbetsgivaren innan. Är de schyssta? Är de med i facket? Har de policies? Finns det någon utvecklingsmöjlighet och trappa för dig där? Det finns väldigt mycket bra arbetsgivare, men det finns några som inte är så nice heller. Så att försök att göra research innan. Ett bra CV. Lägg tid på att skriva ett personligt brev där vi lär känna dig. Den minsta saken som du kanske inte tycker är så viktig. Du har varit ledare i scouterna när du var liten. Sån information är superviktig för oss. Glöm inte att det första jobbet är det svåraste att landa. Så var noga med CV:et. Sök ett jobb som du verkligen tror att du kan få. Det viktiga är att få komma på provjobbet. Väl där så söker vi engagemang och dedikering. Där finns det en trappa på vägen upp. Så att se verkligen till att landa provjobbet. Inse att när du kommer direkt ut från skolan in på en arbetsplats så är kunskapsnivån inte så där jättehög. Det är helt okej. Okay. Var jättenoga med att ta instruktion på ett bra sätt. Skriv ner det, lägg det i telefonen, fota det ni gör. Alla älskar att ge instruktion en gång. Men när man måste ge samma tredje gången, då är det inte lika roligt längre. Lär dig att förstå skillnaden på service och på prep. Service, då spelar vi match. Då har man sin dedikerade uppgift man gör. Man steker bara det här eller lagar bara det. Och man tajmar. Prep, då handlar det om att göra exakt likadant varje dag. Förberedelser i större mängder. Det är två fundamentalt olika saker. Lär dig skillnaden. Ha som målsättning att jobba igenom alla stationer i ett kök. Det kan vara stekstation, kallskänka, garni och så vidare och så vidare. Lär dig alla stationerna. Det tar minst 1,5 år. Men det är så man verkligen går igenom en restaurang och får med sig kunskapen. Ett lag som jobbar tillsammans, skapar tillsammans, det är helt centralt på en restaurang. I dagens samhälle där det handlar så väldigt mycket om mig, så är restaurangen en helt fantastisk arbetsplats. Här är det bara lag, tydlig hierarki, ordning och reda. Men det kräver också att vi respekterar varandra, oberoende av kön, etnicitet, tro och så vidare. Vi måste också respektera vad alla på arbetsplatsen gör. Det är precis lika viktigt vad diskaren gör, som vad bartendern gör, som vad köksmästaren gör. Att ta hand om varandra, man spelar match varje dag och det är fantastiskt. Det är viktigt att ni verkligen lär er och förstår konceptet och idén på den arbetsplatsen är. Du ska försöka förstå vad sommelieren gör, vad bartendern gör, vad hovmästaren gör och förstå hur ni tillsammans får ihop det här till den här helhetsupplevelsen. Det är centralt om ni förstår det. Läs och försök att förstå ekonomin, hur en restaurang fungerar. Att jobba i ett företag där man faktiskt går med lite vinst, det är hälsosamt. Det är mycket, mycket roligare att jobba på en sån arbetsplats. Och som en passus på slutet. Glöm inte att det är gästerna som betalar din lön. Och hur du varje dag kan göra någonting extra för att de ska bli nöjda. Hej då och välkommen till branschen!